Hej, jag heter Elisabeth Sandler och jag har en historia att berätta om ABFs tillblivelse och var det egentligen kommer ifrån. Rickard Sandler bildade ju ABF, honom känner vi till. Men jag har också blivit påmind om att utan hans fru Maja hade det aldrig blivit något ABF. Så det riktiga är att det var Maja och Rickard Sandler som bildade ABF 1912. Och Rickard Sandler känner vi ju igen. Han blev en välkänd politiker, ideolog, talare och en enorm mångbegåvning. Talade många språk, stor musikalitet. Och vi kan minnas att det var han som tillsammans med sin fru Maja gjorde den första svenska översättningen av Marx Das Kapital. Och vem var då, varifrån kom idéerna och impulserna och drivkraften till att bilda ABF? Och då blir det intressant att lära oss det utav historien. Hur såg tiden ut? Vad var det för strömningar som fanns i samhället när de här föddes och vad som formade dem? Och då får vi gå tillbaka i historien ända till mitten av 1800-talet. Och också då befinner vi oss i Jämtland, i Sunne socken, några mil utanför Östersund, där också Sunne kyrka ligger. Och en bit ovanför den här kyrkan, uppför en backe, där fanns det ett torp, Erik Jonstorpet. Och i det torpet föddes tre barn. Den äldsta, Erik, som blev min farfar. Och sen Johan som blev Rickard Sandlers pappa och så deras syster Märta. Och låt oss följa Johan när han ska gå till skolan. Skolan som finns bara hundratals meter nedanför torpet. Och det är en av Jämtlands äldsta folkskolor. Han går ner för den här backen med lätta steg. Han är klädd i lappade kläder, men jag tror att han hade ganska ordentliga skor på sig för att hans pappa var byskomakaren. Att stegen var så lätta, han tyckte om skolan, han hade läslust och framför allt tyckte han om sin lärare, folkskollärare Tunnell, som också såg den här pojkens förmågor. Och stöttade honom och erbjöd honom att han skulle få låna böcker och ta med sig hem och läsa vidare. Men då sa Johan, nej det går inte. Det skulle hans pappa aldrig tillåta. För i hemmet, det strängt religiösa, där fanns det psalm, boken, postillan och bibeln. Och det fick räcka med det. Och han visste också att på alla husförhören, de som kunde katekesen, det var hans barn. Så det fick räcka med det. Men Tunnell gav sig inte, utan han erbjöd Johan att komma ner på kvällarna. Så han smög sig dit ner och fick privatlektioner på den tiden, kan man tänka sig. Och sen när han hade gått färdigt den skolan, då ville Tunnell att han skulle fortsätta. Och vart skulle man fortsätta att gå i skola på den tiden? I mitten på 1800-talet. Jo, här fanns ju Fröse trivialskola. Dit skulle han gå. Och det fick han göra. Och jag har ibland undrat att han fick tillåtelse till det utav sina föräldrar. Och jag tror att kanske då pappa Erik var lite stolt över att
hans pojke skulle få gå i en skola där det nog bara fanns storböndernas och prästernas söner. Så när han har fullgjort Frösö trivialskola så är Tunnell där igen och tycker och vill att han ska fortsätta att läsa. Och då är det seminariet i Härnösand som lockar. Men då säger Johan, det går ju inte. Man behöver ju pengar för att klara av det. Tunnell säger, du får låna, jag erbjuder dig de pengarna. Så han tar emot pengarna. Och jag vet säkert att det lånet betalade Johan tillbaka senare. Så han åker till Härnösand och blir färdig folkskollärare och kantorsexamen på rekordtid och får sin första tjänstgöring som folkskollärare och kantor i Ådalen i Torsåker. Och där i skolan som lärare så känner han nog igen en del av eleverna där han känner igen sig själv. De här som har läslust, som vill någonting mer. Så han erbjuder dem att gå i någonting som man kallade för studiecirklar. Det var något nytt. Och det var en tradition som var ny, men som man hade från nykterhetsrörelsen. Det var de som hade de första studiecirklarna i vårt land. Så studiecirklar och aftonskolor startade Johan i den här bygden. Och det blev så småningom grunden till att han, trots starkt motstånd och många mödor, grundade Hola folkhögskola, där han fortsatte sin gärning som lärare. Och det var ju där Rickard föddes och växte upp. Och det var också Rickards mål att bli folkskollärare och folkhögskollärare. Och det var också där Rickard började sitt liv. Och det var där han också lärde känna Maja, som ju också var utbildad folkhögskollärare. Och där har vi kvinnohistoria. Att Maja på den tiden, många år före innan kvinnor hade rösträtt, som var välutbildad och påbörjade den här gärningen med bildandet av ABF och allt vad det förde med sig. Så deras historia är spännande. Och Majas bakgrund, den hinner vi inte med här. Men den är lika intressant och spännande, det lovar jag. Ja, så har vi då historien. Är den värd att berätta och är den viktig att berätta? Jag anser att den är speciellt viktig idag, utifrån hur det ser ut i världen. Demokratierna sviktar, populism växer och vi bevittnar idag ett krig mitt i Europa. Och det kriget, den kampen, den står mellan demokratins värderingar och diktatur. Och då måste vi veta, och det vet vi, att demokratins framväxt och styrka i Sverige, den har fått sitt näring ifrån folkrörelserna. Och där har ju ABF sin plats. Och därför är den viktig. Och vi ska komma ihåg på två saker. Tunnells, hur viktig han var, den här folkskolläraren som stöttade Johan, så tänker jag ibland, vi hade nog inte haft något ABF om inte det var Tunnell. Så honom ska vi komma ihåg. Och sen på gravstenen, på Rickards och Majas gravsten, där står det folkbildaren Rickard Sandler och livskamraten Maja. Det var så de ville bli ihågkomna.
Och den historien, den har jag och den vill jag berätta.